Hej kära målarvänner, välkommen till lucka nummer 3. Den öppnar vi idag. Och så jag säger glad advent igen. Och den här gången så är erbjudandet en kurs i intuitivt måleri som heter Ditt inre sagoträd eller Livets träd. Och jag kommer alltså under den kursen, webbkursen som du ser när du vill, ser om det många gånger och har obegränsat med tid och omgångar att se om den. Alltså ingen tidsgräns på hur länge du får tillgång till den. Den kommer jag guida dig i det här fantastiska temat Livets träd. Du har säkert hört talas om det eller kanske till och med målat dig själv någon gång. Den här gången så bjuder jag in dig att öppna upp för många olika alternativ till hur du skapar ditt inre sagoträd, ditt träd som gestaltar en version av ditt inre så där du är just nu. Okay? Så du kommer få i lektionen massa ingångar, förslag, liksom impulser, tips på hur du kan äntra det här motivet som handlar om livets träd och vad det kan tänkas innehålla. Och du kommer också få tips på massa olika versioner av maner och sätt att måla när du tar dig an den här uppgiften som du gör tillsammans med mig. Jag guidar dig på min resa till mitt sagoträd. Precis den här målningen som jag då målar under lektionen får du se mig göra. Så du kan antingen kopiera mig och göra som jag gör eller använda de impulser som jag ger dig längs vägen för att hitta din version, och det är ju allra roligast. Så det här handlar om att du kliver in i ditt inre, med som en guidning liksom, fram till din egen version av vad livets träd har att erbjuda. Så den här kursen erbjuds nu till 100 kronors rabatt, så istället för 379 så det är 279 kronor med rabattkoden som finns i beskrivningen till den här videon. Och det är bara en vecka som det här är tillgängligt. Så fram till den 18 december kör vi den här kampanjen. Och jag vill rekommendera dig, för det är 2 timmar väldigt härligt inåtgående med måleriet. Där du får utforska dina inre preferenser med lite puffar och lite guidning och lite inspiration för hur man kan göra. Så jag hoppas du vill vara med på erbjudandet för lucka nummer 3. Ditt inre sagoträd, livets träd, lektionen är ljuvlig och du har tillgång till den utan tidsgräns. Och jag vill rekommendera den varmt. Under den här kommande veckan så laddar vi för lucka nummer 4 som öppnas alltså söndagen den 18 december. Så håll utkik efter den. Ha det gott så länge och glad advent!